Opal. Ädelstenen opal består av kvarts och vatten. För romarna symboliserade opal makt. Men opal har också under långa tider ansetts vara olycksbådande av många folkslag. Man tror att ordet opal kommer från det gamla sanskritordet upala, som betyder ädelsten. Romarna hade opaler från före detta Tjeckoslovakien, men numera kommer de flesta opaler från Australien. Opaler kan vara ädla eller ordinära, men det är bara ädelopaler som har ett fantastiskt färgspel som liknar det som olja åstadkommer på vatten. Opaler som har grå, blå eller svart botten kallas för svarta opaler och de övriga kallas för vita. Smaragd. Ädelstenar av mineralet beryll är mycket populära för sina vackra färger och för sin hårdhet. Den mest kända typen av beryll är den gröna smaragden. Namnet kommer från det grekiska ordet smaragdus som betyder grönt mineral. De vackraste smaragderna kommer från Colombia och många är insamlade på olagligt sätt. Redan för 4000 år sedan bröt smaragder i en berömd smaragdgruva vid Röda havet i Egypten. Smaragd har en grön lyster och glans. Safir. Alla korundstenar utom röda rubiner kallas för safirer. Ordet safir kommer också från det grekiska ordet safirus som betyder just blå. Men safirer finns faktiskt i alla möjliga färger. Ofta används ordet kashmirblå för att beskriva färgen på safirer som kommer från Kashmir i norra delen av Indien. Andra länder där man kan hitta safirer är Sri Lanka, Thailand, Australien och olika länder i Östafrika. Safir har oftast en blå lyster och glans. Rubin. Rubin är en ädelstensvariant av korund. Korund ligger närmast under diamant på hårdhetsskalan. Men det är större skillnad mellan korund och diamant än det är mellan korund och talk, som allra mjukast på hårdhetsskalan. Namnet kommer av latinets ord för rött, ruber. Rubiner har röd lyster och glans och är mycket vackra. Diamant. Namnet diamant kommer från grekiskans adamo som betyder jag ger mig, jag böjer mig. Adjektivet adamas i sin tur användes för att beskriva det hårdaste material man kände till. Kanske fanns andra material som kallades adamas innan man till slut fann diamanter. Diamant är fortfarande det allra hårdaste material som människan träffat på. Därför används ofta diamanter som inte kan användas till smycken, till borrar, slipar och annat som måste vara mycket hårt. Alla diamanter är troligen minst 1 miljard år gamla. En del kanske så gamla som 3,2 miljarder år. Diamant består av enbart grundämnet kol, vars atomer är bundna till varandra. Även grafit består av enbart kol. Det är märkligt nog ett av de allra mjukaste materialen man känner till. Men kolatomerna är bundna till varandra på ett annat sätt. I Indien var diamanter kända redan för 2000 år sedan. De flesta diamanter som används i smycken är vita. Diamanter med starka färger, som till exempel bruna, rosa, gula, röda, gröna eller blå, kallas ofta för fantasier. Diamanter finns bara i den vulkaniska bergarten kimberlit, men man kan också hitta diamanter på andra platser om de sköljs bort av erosionen. Erosion är ett ord som beskriver de krafter som strömmande vatten, vågor, vind och is nöter jorden med. Idag produceras diamanter i ett 20-tal länder där Australien står för en tredjedel av världsproduktionen. Diamant har en underbar lyster och glans och är förstås den hårdaste ädelstenen.